Handelsbanken rapporterar sina siffror för tredje kvartalet 2025 och det är en rapport som i mångt och mycket överträffar analytikernas prognoser. Intäkterna landar på 14,1 miljarder och rörelseresultatet på 7,7. Handelsbankens räntenetto slutade på 10 468 miljoner kronor mot förväntade 10 407 miljoner. Och vd Mikael Gen finns med mig här i EFN-studion för att kommentera rapporten. Välkommen. Tack så mycket. I korthet, hur skulle du sammanfatta den här rapporten som du levererade idag? Ja, vi visar ett kvartal som är stabilt. Vi har intäkter som ökar, vi har kostnader som minskar, vi har en mycket stabil balansräkning och vi har nöjda kunder. Och för 7:e kvartalet i rad visar vi kreditåterföringar på kreditförlustraden. Så att i all in all väldigt stabilt och bra kvartal tycker jag. Mm. En av de positiva överraskningarna här det är avkastningen på eget kapital som ligger på 13,3%. Att jämföra då med analytikernas estimat på 11,9%. Vadan detta? Ja, det är ju helt enkelt en matematisk övning, hur mycket intäkter och vilket resultat vi har i förhållande till det kapital som vi bär. Och i det här fallet med vår starka kapitalsituation där vi ligger 3,5% över det regelverkskrav vi har på oss, och med de resultaten vi gör så blir det 13,3. Och det är ett viktigt tal för oss naturligtvis. Vi har det som vårt företagsmål att för aktieägarna skapa en bättre avkastning av snittet av våra konkurrenter på våra hemmamarknader. Mm. En annan överraskning det är då kostnaderna. Där hade man räknat med kostnader på 5,9 miljarder. Ni överträffar det med kostnader på 5,7 miljarder. Du är bra på att hålla kostnaderna? Ja, det är nog inte jag som gör det så mycket, men vi har ju gjort ett stort jobb under något år, 1,5, där vi har tagit oss an vår kostnadssituation och nu har vi hamnat i ett läge där vi har stabila kostnader. De går ner lite mellan kvartalen, det är korrekt, men det finns också en säsongsvariation i det för att Q3 är oftast lite billigare att köra med uttryck med så än Q2 för att vi har semester och annat. Men i grunden tycker jag det ser jättefint ut på kostnadssidan. Nu är det vardagsgnet som vi är bra på banken. Vi tar hand om onödiga kostnader framöver, men vi fokuserar absolut nu mest på intäkter och göra fler affärer med våra kunder. Precis, för nästa fråga. För att just kostnadskontrollen har varit Handelsbankens historiskt starkaste gren, men hur ska ni öka intäkterna här för att ligga om par med era konkurrenter? Vad är din plan där? Ja, jag har inte någon plan, man kan ha en plan om det, men vi är byggda så att vi följer våra kunder. Och när våra kunder som är väldigt, väldigt fina, när de vill investera, byta bostad eller investera i sin fabrik eller köpa någonting, då är vi där. Så vi följer våra kunders investeringsvilja. Och jag måste säga att jag ser nu signaler, jag känner att det finns en större vilja från våra kunder, både privata och företagskunder, att vilja investera och växa och göra det som jag nyss beskrev. Så jag är lite ändå hoppfull. Vi slåss inte med volymer, vi slåss med lönsamhet mot våra konkurrenter och sen gör vi det våra kunder vill och så försöker vi sno en och annan kund från våra konkurrenter. När man pratar om tillväxt i Handelsbankens sammanhang då brukar man titta på Storbritannien och Norge. Vad ska du säga om den brittiska marknaden? Är botten nådd där? Märker ni en vändning? Vi märker en vändning, det framgår i kvartalet. Vi nu för första gången på väldigt länge ser vi en ganska stor tillväxt på vår företagsutlåning i Storbritannien. Den har varit ganska begränsad under ganska många kvartal. Den ser vi växer nu, vilket är glädjande. Vi ser också att våra bolånemarknad i Storbritannien växer och vi får fler kunder som gör affärer med oss. Så att lite hoppfull där faktiskt. Det är ju helt rätt på det att vi måste ju växa med lönsamhet i framförallt Storbritannien och Norge, men vi ska inte underskatta svensk kraft heller. Sverige är 72% av banken så vi behöver växa där också. Mm. Bankernas bolånemarginalen ligger på historiskt låga nivåer. Finns det andra verksamheter i banken som har så låg lönsamhet som bolån? Du har rätt i att bolånemarginalen när räntorna pressas ner av Riksbanken så korta marknadsräntorna följer med blir pressade. Det är självklart. Men vi är mycket mer långsiktiga än att titta på något år hit och dit. Det där går upp och det går ner. Vi tittar heller inte på lönsamhet, eller vi kan titta på, men vi mäter inte lönsamhet i enskilda produkter utan vi ser helhet. Våra kunder har ju ett erbjudande från oss som de förhåller sig till och det kan vara bolån, då kan det vara tjänstepensionsaffären och det kan vara sparande och det kan vara annat.
det är helhet vi ser på. Så vi tittar om kunden i sig är lönsam för oss, inte enskild produkt. För vi vet att det går upp och ner över åren. Men bolåneprodukterna, det är inkörsporten till Handelsbanken? Ofta är det. Och där försöker vi oss konkurrenskraftiga vi kan. Men vi vet också att när kunderna uppskattar flera av våra produkter, vilket de ofta gör efter en stund, så blir det en bra affär för oss. Och vi är otroligt långsiktiga det här. Och bolåneaffären är ju en viktig affär för våra kunder. Därför är vi ju med också. Ibland tjänar vi några kronor extra på det, ibland är det lite tuffare. Just nu är det ju det är tunna marginaler, det är inget att snacka om det. Det är hård konkurrens. Bolånemarknaden har låga marginaler. Var ligger de högst just nu hos Handelsbanken? Menar du i länderna? Nej, men alltså i era olika segment och produkter. Var tjänar ni mest pengar? Men som jag nyss sa, jag är inte så jätteintresserad av vilka produkter som gör vad just nu, utan vi tittar hela tiden på, vi mäter kund, sen mäter vi våra kontor, hur ser deras lönsamhet ut, och sen mäter vi våra län och sen hamnar det i en stor resultaträkning som är Handelsbanken AB. Jag är inte jätteintresserad av enskilda produkter. Tack för det, Mikael Gren, som idag rapporterade Handelsbankens tredje kvartal.